I flickor 13-finalen står IK Sevov 1 som segrare över IK Sevov 2. 11-10 slutar den här matchen och Sessan, ja, hur känns det att vinna? Ja, det känns jättebra. Ja, bra. Ja. Hur var det att möta sina lagkamrater i en final? Nej, det var lite jobbigt, men ja, vi kämpar på. Hur är det att möta sina kompisar man möter på träning och de vet vad du tänker göra liksom? Ja, det är konstigt i början, men sen, ja, så får man köra på. Karin, vad säger du om dina tjejer? Nej, alltså det, att ha båda lagen i final var ju våran tanke från början. Och det, här är vi, så att sjukt nöjd och bara se på resultatet visar på att två jämna lag i det här också. Så att jag tycker vi har lyckats. Var det anledningen bakom till att båda lagen kan komma så långt? Nej, men vi är ju en väldigt stor trupp och vi har fantastiska tjejer som tränar ordentligt och vi siktar högt och har krav på oss själva och vi vill någonting med handbollen, så att nej, men det, vi har fantastiska tjejer, verkligen. Hur firar man en sån här seger? Ja, det är svårt att säga. Ja. Inga ord. Inga ord. IK Sevov 1 står som segrare i flickor 13-finalen. Skarvi handbollscup 2019.